Den här historien startade 2018 då jag sökte på internet efter min morfars far, Henrik Anton Lövgren. Han föddes 1875 och hade emigrerat till Kanada 1912. Jag hade fått en träff på en sida över registrerade gravstenar i Kanada. Efter 111 år hade jag hittat igen honom. Det kändes stort. Det visade sig att han låg begravd i DePauw i norra Manitoba. Han fanns och levde till 1954, då han dog vid en trafikolycka utan min släkts eller morfars vetskap. Ingen i hemlandet visste vad Henrik tog vägen, då han sa adjö till min morfar Henry, som då var 10 år, på perrongen Krokom, Jämtland, när han tog tåget västerut mot Trondheim och båten över Atlanten. Det var en tid av fattigdom, men också nybyggaranda, som kom att leda många svenskar över Atlanten till Nordamerika. Tanken väcktes att ta mig till DePauw för att hedra hans grav och möta släkt i närområdet som jag hade hittat i mina efterforskningar åren innan. Niklas Strandberg kom att följa mig på resan, och även han hade hittat igen sin anfader Johan Petter Strandberg, som hade tagit sig till Nelson, British Columbia, och verkat som guldgrävare i slutet av 1890-talet. Allt detta kom att föra mig och Niklas över Atlanten till Kanada på en 650 mil lång resa från Vancouver i British Columbia till Flin Flon i norra Manitoba sommaren 2023. Den här filmen skildrar människors samhörighet och vänskap, natur, distans och likheter emellan oss, oavsett avstånd och tid som förflutit oss emellan. Den här gången fick jag och Niklas flyga i ett lyxigt flygplan med alla bekvämligheter över Atlanten. När Henrik och Johan tog sig med båt tog resan dryga 3 veckor. Och sen tåg över stora avstånd med äventyr utöver det vanliga. Det hisnade i magen när vi flög över isbetäckta vatten och långsträckta vildmarker som än idag täcker stora delar av Kanada. Det var också det vi sökte i vårt äventyr, som var en bit av oss själv. Hallå, nu är vi i Vancouver och Maple Bridge hos Dog och Karina. Här är deras lilla hus och mig. Och de bor precis vid Fraser River, fantastiskt område. Idag ska vi sjunga och spela i Barnaby, på det skandinaviska centret på midsommar. Dagen, det ska bli väldigt intressant och kul. Startar ganska bra den här resan med den här utsikten över Fraser River. Du möter allt.
Jag växer i din närhetsland. Du bär mig i din hand. Tjena Niklas. Tjena Hans. Vart är vi någonstans? Var var det? Burnaby? Nu är Burnaby, ja, ungefär. Midsommarfirande Burnaby. Ja. Yeah. Och det är någon typ av inledning här, va? Det är det. Inviga midsommardagen med skandinaviska. Det är svenskar, islänningar, finnar, norskar och danskar. Ja. Kan man läsa? Ja, jag vet. Thank you, Amber. Seth David Moulton, president of the Scandinavian Center. It's my honor to do the acknowledgement today. I will begin by acknowledging that we are on the ancestral and unceded territory of the Hakmea and the Squamish speaking peoples, the Coast Salish nations of Musqueam, Tsleil-Waututh, and Squamish, whose people have stewarded these lands from time immemorial. We also respectfully give our thanks and gratitude for the opportunity to hold this event on the land we are gathered here today. Introducing our ambassador, a Swedish ambassador in Ottawa. He is here with his whole staff, but he is right here, and he will. I will introduce him now. It's Urban Ahlin. Welcome to the stage. Welcome to the West Coast. Thank you, Karina, and thank you very much for welcoming me to the West Coast. It's a great pleasure to be here. As I said to many people around when I was walking here, I've been saying from the first day when I arrived in Ottawa that we should move the embassy from Ottawa to Vancouver. Unfortunately, the rules are like that, that an embassy needs to be in the capital. But let me start by saying thank you everyone for coming out to this Midsummer Festival, from all my Nordic colleagues back home in Ottawa, from all the Nordic ambassadors. We are extremely happy that you are doing this every time you can, if there is not a COVID or something like that, because we are extremely impressed by the work your volunteers are doing here to have this Midsummer Festival. Let me also say I'm really thankful for the MLAs coming out today and my dear friend, the Speaker of the Legislative Assembly here in British Columbia. You don't know that, but I still have, I myself have a history of being a politician. I was a member of the Swedish Parliament for 24 years from the Social Democratic Party, and I ended my career as a speaker, so there is no, you know, doubt that I do understand that politics is local and it's really important for the Scandinavian community to have a good relationship with these members of the Legislative Assembly here in British Columbia. Let me say that, you know, all the tradition in the Nordic countries are almost about one thing, and it's light. Because you live in Vancouver, right? And you think the winters are dark, right? But if you live in the Nordic countries, you know that winter can be extremely dark. So as soon as we can see sun. Som rosarna i Hej Hans! Hej, hur känns det idag? Idag känns det bra. Vart är vi på väg? Vi är på väg till Whistler. Whistler? It's a riktigt högt ställe. Riktigt högt! Yeah. Vilka åker vi med? Vi åker med Doug. Doug. Hello, our Doug. Personal Hello. Guide. Hello. Mountaineer. Mountaineer. Yeah. Mountaineer guy. Mountaineer the best guide in Vancouver actually, yeah, for us. Yeah. Yeah. So we're so thankful for Doug and everything. Okej, vi känner Falls. På väg upp mot Whistler.
Det är första dagen på vårt riktiga äventyr, känns det som. Fantastiskt ställe. Enormt vattenfall här uppe. Det är helt sanslöst häftigt. Vilket område. Look over here, Nicole. One, two, three. På väg upp till Blackcomb. Bergen. Flimflon, Blackcomb. För Hope. Så här är det i Kanada. Här kommer det en, jag vet inte, en, jag tror det är en någon typ av ljuse här uppe. Och älvarna är kristallklara. Troligtvis mycket fisk. Men vi har inte kommit dit, vi ska fiska än riktigt. På väg mot Osoyoos. Helt plötsligt är det ökenklimat här. Så det är 30 grader varmt efter Klippenbergen. Det var 16 när vi kom dit. Men här nere har vi en sån här Rainbow Trout River. En massa regnbåge. Här borta var det någon hjort som gick här borta. Vi har sett Golden Eagles. Och vad ska jag säga? Jag skulle lätt kunna hålla på och kampa här nere. Bada ut och flugfiska i ett par veckor faktiskt. Men nu ska jag på väg mot Osoyoos. Men det är helt sagolika områden. Jungfrulig mark. Wow. Vad hette det? Osoyoos. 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 Nej. Osoyoos. Läs här nu. Osoyoos. Vingårdar. Helt sagolika vingårdar. Från ökenklimat till någon typ av medelhavsklimat här nere. Eller ja, det är egentligen lite medelhavsklimat hela vägen, men hur varmt är det? Det är 29. 29 grader. Men vi skuggar det. Vi skuggar det.
Niklas ropar på björnar. Vi är ute och går i Onfer Golden, en vingård. Precis som på indianerna och cowboysernas tid här. Enda som fattas är en häst. Helt superfint verkligen. Stamp Mill. Onfer Golden, vingården, och här är den gamla delen av det. Det var här de gjorde, här måste jag anrika någonting här. Niklas, hur känns det? God morgon Hasse, det är helt otroligt. 127 år sedan så klev han av här, Erik Petter. Ja. På den här järnvägstationen. Är inte det ganska fantastiskt? Såg bergen, precis samma sak vi ser idag. Ja, härligt. Okej, nu är jag här med David Johnston och vaska guld faktiskt. Det är helt sagolikt. Jag hittar ganska mycket guldkorn. Och, men det börjar bli varmt. Det kanske är 30 grader varmt här. Men det är helt okej. Här har vi guldkorn. Så du... Make a vacuum, and then so now your gold is in here. Som kommer längst fram i pannan. Har tydligen ganska bra åder här. David. Oj, oj. Thank you.
Nu blev vi mottagna av Sonja i Winnipeg, som var engagerad i den skandinaviska kulturföreningen, där vi kom att framföra en konsert. Givmildheten fann inga gränser på en plats där många skandinaver hade slagit sig ner vid sekelskiftet. Vi fick bo hos flera värdfamiljer och uppleva närområdet på nära håll och träffa svenskättlingar. Deras stolthet för det gamla hemlandet Sverige var gränslös. För dem var vårt besök som en spegling av det förflutna. Lämna Winnipeg för att åka till The Pas. Hur långt har vi åka, Niklas? Är det... Ja, vi åker ju bara till The Pas. Då är det typ 67 mil tror jag. 67 mil, så det är egentligen bara ett stenkast här i Kanada. Vi har haft en fantastisk dag igår och upplevt jättemycket. Vi var på ett litet, vad ska man säga, liten gathering på... Ja, en inflyttningsfest. Inflyttningsfest. Kombinerat födelsedagsfest. Ja, med kanadasvenskar. Cederrökt lax. Cederrökt lax. Ja, det var supergott verkligen. Och otroligt trevligt värdskap. Och, ja, det var en fantastisk fest. Nu åker vi vidare mot nya mål. Nu ska vi se vem vi träffar i The Pas. Han heter Ralph McLean. Vi hörs sen. Hej. Okej, nu är vi på väg mot The Pas. Och som ni ser så är det... Börjar liksom tömma av sig på folk här lite grann. I lugnt. Lite svettigt i händerna när man kör bil över de här områdena. Vi hörs sen. Nu är vi på väg mot den skandinaviska kyrkogården. Mot den lilla byn Scandinavian. Men den är borta för länge sedan, men nu ska vi hedra våra svenskar som kom hit och bröt den här marken snart. Okej, då är vi här vid den skandinaviska kyrkogården, en bit från Eriksdale, långt ute i bushen vill jag påstå. Vi står vid en gravsten här. Jag undrar vem den här Johan Torell var, som var född 1842. Vem var den mannen? Och vad gjorde de här? Men gravstenen finns här. Och de bodde och verkade där och bröt marken. Den är väldigt lik områdena kring Småland. Så det är väldigt, väldigt mycket likt den svenska landsbygden. Hej Niklas. Hej. Vart är vi nu? Nu är vi på Scandinavian, den skandinaviska kyrkogården. Mitt ute i skogen. Ja. Här i Manitoba. En bit från Eriksdale. Mitt i svenskbygden då? Ja, mitt i svenskbygden. Det ligger fullt med svenskar, norskar. Inte sett någon finne, men mest svenskar faktiskt på den här fina begravningsplatsen. Det är en liten speciell känsla måste jag säga att kliva runt där. Otroligt känslostarkt. Ja, det är det. Vi får hedra dem. Smeker vindens ljumma fläkt, det fagra hörte sängar, och solens ljus och lönnens ljus. Nu var jag framme vid slutmålet för Henrik, The Pas. Där har han sin sista vila på begravningsgården. Jag hedrade Henriks grav med blommor och tog ett sista farväl
och hälsade från det land han en gång tog farväl av 1912. Jag fick uppleva hans hemkvarter där han tillbringade och levde sin sista tid med hjälp av Rolf. Tänk att han gick här på gatorna ända fram till 1954 utan min morfar Henrys vetskap. Det sög i magen och jag var drabbad av historien. Jag kände närvaro. Kanske var det Henrik. För 111 år sedan tog han farväl av min morfar Henrik på perrongen i Krokom. Han gav enligt hörsägen en bunt sedlar till morfar för att aldrig återse sin son eller den familj han hade kvar i hemlandet Sverige. Vad drev han så långt att ta beslutet att ge sig av? Det är för mig ett fortsatt mysterium. Efter flera år av efterforskningar hade jag hittat en bit av mig själv kvar i detta enorma land på en plats kallad Flin Flon. Här fanns det Lövgren som ett arv ifrån Henrik och vi skulle få träffa varann igen efter 111 år. Vi hade varit skilda av en hel ocean. Givmilda Bill, som jag kallar honom, är släkt till mig och han kommer att bli vår trygga punkt och tog oss med på äventyr i omgivningen. Tänk att våra ättlingar hamnade här, mitt i den kanadensiska vildmarken, så långt bort från Krokom, men ändå så likt. Thank you.
Thank you, Thomas, for this. Och när man går här i vår så måste man ha det här, björnspray. Det finns svartbjörnområden. Det är väldigt tät bors här. Men det är otroligt fin vildmark. Johan och Henrik hade kommit oss närmare under resan och de gav oss hintar om varför det stora landet i väster lockade. Men fick oss också att längta tillbaka till vårt hemland Sverige där våra familjer väntade på oss. Nu rullade tåget, den sista biten i vårt hemland till Östersund där allt började med resan genom skogar och vattendrag. Sommarkvällen drar förbi tågets form som om det vore den första gången för Johan och Henrik under deras resa. Känslan var kanske densamma. Vi fick ännu en gång komma hem till våra kära. Men Henrik övergav sitt hemland, medan Johan hade för stor hemlängtan och reste tillbaka. Jag hade lyckats hitta Henrik och förhoppningsvis få han att känna frid vid hans grav. Tydligt var att inte slumpen hade tagit mig till detta ställe. Var Johan och Henrik med oss hela vägen då vi fick uppleva så många fina möten med både människor och natur? Efter hemkomsten fick jag en tydlig känsla av stillhet och lugn. Kanske hade vi slutit cirkeln emellan oss alla. Den gästfrihet som vi fick uppleva bland alla möten i Kanada bär vi alltid med oss. Jag och Niklas vill tacka alla som gjorde denna resa möjlig genom det stora landet i väster, Kanada.